Oj, ja, här kör vi. Wow, vad händer? Hur var det med körkortet, Jimmy? Jag fick tillbaka det igår. Vad gör du? Vad är det med namn och liknande? Kristus! Kommer vi? Vad är det för fel på dig? Du är fan ett jävla case, Jimmy. Oj. Åh, så jävla snyggt. Nu kommer det. Så jävla snyggt. Åh, så jävla snyggt. Classic bil, Jimmy. Åh, så ju exemplariskt nu. Oh, wow! Jag prickade ett flygplan med stridsvagn! Jag såg det live. Jag kollade just från helikoptern på det. Det är asbra. Hela huset var rasa. Men den hade 14. Jaha, jag tyckte den hade 40. Det är en till helikopter där bredvid oss. Fuck. Det gick inget bra. Vart är liket, den som dog? Han stänger den här dörren, men jag dog igen. Ja, där är det grus, sa jag. Då kommer en igen nu. I vagnen, den som satte mig i vagnen. Nämen! Jesus. Han är kvar. Det är två utanför. Jag har dig, Gus. Oh, nice, snyggt eko. Jag kommer springa fram till fönstret här nu. Nej. Oh, nice. Nice save. Tack. Wow. Skall vi in the lead. Yeah. A squad. Great. Oh jävlar. Oh, snygg. Jag hade precis mjukat upp honom lite grann. Nu kommer det nya. Håll koll på kartan för jag har en sån här sond ute. Det är bara att vi håller den här. Kommer de driva dem till vanvett. Det kommer en in här. Oh jävlar, vilken headshot! Det är den snyggaste jag gjort i mitt liv. Ja, den där såg det där, det var snyggt. Det bästa var att du sköt inte flera skott i onödan heller. Du drog ett kaxigt skott. Ja, verkligen. Nej, MacBargno! Han hade bara en död förra gången. Var det han som var i planet? Eller? Åh, Jesus, men det är MacBargno igen. Jag plockar med kniven! Ja! Nice. Åh, vad jag bara satte med Rexen! Fan, jag älskar den här pistolen. Vad är det för pistol du har? Det kommer här. Bargno. Oj, jag har satt en till headshot! Okay, ofta han fick mig. Pilla rent mig. Wow, vad mycket sätter mycket kills med den här. Jag har typ 9 kills med Rexen där, i det där rummet. Åh, det är som vi skulle kampa eller någonting. Gås, kör inte fel nu, du skulle ta vänster där. Men det här är en genväg! Åh, jävlar, vilken headshot! Ah, vi tappade det. Rambo match. Wow, jag fick 3 kills. Dödar någon en medic bag. What? Känns som han kommer... han kommer där! Jag såg. Wow! Han flög upp i taket när jag sköt han i huvudet. Oh, jävlar, det ser ut att explodera på marken under honom. Så jävla mäktigt. Ja, det är ju sånt. Oj! Sorry. Nej! Jaha, det var en fiende! Ja, du var bakom honom. Vad är fan, mitt hus är mitt. Åh, jävlar, vilket skott!